Yo. Okej, det hjulet landar på. Vi säger att den bara skulle landa på 10 000 kronor där. Oj shit, det gjorde den visst. Det kommer jag köpa till dig i vilken valfri klädbutik som helst. Så basically, vi kommer gå fram till random folk på stan och bara fråga tja, vill du vara med och snurra på hjulet. De kommer få snurra på hjulet helt gratis. Och det landar på, det kan landa på 2 000 kronor, 10 000 kronor, 5 000 kronor. Vad den landar på, det vinner de. Men de får välja ut en klädbutik då. Det kan vara till exempel Gucci, LV, H&M, Zara, vad som helst. Så att de väljer Zara, då får de gå in där och handla kläder för 10 000 kronor som jag betalar. Den här videon vore inte möjlig utan vår sponsor Savory Store, vilket är jäkligt schysst. Vad är Savory Store? Ska jag berätta nu, häng med. Så när man beställer hem ett paket från Savory Store så ser det ut så här. Och ska vi helt ärligt, så jag har aldrig fått ett paket av dem innan. Så jag tänkte unboxa det nu och kolla live on cam hur bra kvalitet det egentligen är. Om man lever upp till det de säger att det ska vara. Nu kör vi här. Åh jäklar, det är flera grejer här. Vi har en Morris-tröja, Tommy Hilfiger, Tommy Jeans tisha. Här får man en fraktsedel också om man vill lämna tillbaka kläderna, om man inte är nöjd med storleken och så vidare. I unboxen här, hoodien, så kollar vi vad den går för. Det här är då en, alltså en second hand. Det här är då liksom använt. Jäklar. Den är jävligt skön. Luktar nytt. Vad säger ni boys? Är det approved? Den sitter bra. Den sitter bra. Den sitter bra. Ska jag kinga runt med det idag då? Linus, du hade ju knife på dig. Om du bara vill kutta den här lite snyggt. Där, ja, men jag tackar för kaffet. Savorys motto med allting, det är egentligen att de vill vara Sveriges fräschaste second hand. Sen har vi också de här kläderna. Den ser i princip helt ny ut. Sjukt nice. Riktigt bra grej, jag tycker på riktigt det är en fett bra grej. Stort tack till Savory Store som sponsrar den här videon. Och från och med att den här videon har släpps och 7 dagar framåt så finns en kod på deras sida som ger 20%. Nu låter det bli något förbi bara. Det finns en kod på Savory Stores hemsida som ger 20% på hela sortimentet, på allting de har. Koden är V2, den gäller från och med den här videon har släpps och 7 dagar framöver. Det är gratis frakt på allting annars också. Det är en dunder tid att köpa lite kläder om jag säger så. Så in och gör grejer, jag lämnar en länk högst upp i beskrivningen. Ja, med det sagt så tycker jag vi... Ja, nu är det dags att snurra lite hjul. Let's go! Ja, jag står på Stureplan, det är tisdag. Det blir skymning här. Och jag märker att alla butiker är stängda och det är lite så här. Vad fan gör man nu? Folk börjar röra sig hemåt, det är lite sent ute om jag ska vara helt ärlig. Grejen är att folk går ju typ i skolan. Jobb och du vet såhär dagis och grejer. Så folk, man kan inte gå dit mitt på dagen. Exakt, exakt. Det är bara vi som inte gör någonting om dagarna som kan vara här. Men ska vi dra hit imorgon runt 16-tiden ungefär? Ja men det låter typ bra. Vill du ha en klapp eller någonting va? Men jag tycker det. Du lös klappen, jag orkar inte. Ny dag, nya möjligheter. Lite mer folk idag tror jag är ute också. Och klockan är ju lite bättre tid idag. Så jag känner att vi har någonting att se fram emot här. Klockan är 15.00. Ja, men det är skitbra. Butikerna stänger om 3-4 timmar. Ja, men så nu tycker jag vi, eller jag i alla fall, kommer springa runt här på Stureplan och leta efter folk. Den första koningen, vad är namnet? Malcolm. Malcolm, okej. Okay. Det här är din lyckodag. Jag skojar inte nu. Du kommer få snurra på hjulet här. Och var den landar på. Vi säger att det landar på typ 3000 spänn. Du får välja vilken klädbutik du vill här på Östermalm eller stan. Väldigt grej för 3 lax, jag betalar det. Ja, du är på det. Okej, nice. Och hamnar det på typ ingenting här, då får du bara respinna. Du får 2 respins. Det här är en bra grej, det är en bra grej. Okej, du kör bra, det är bara snurra. Jag ser inte på det här. Tänk så blir det 10 kakor, ditt. Det är tajt. Ja, men det är 1 lax. Ja, det är 1 lax. Det är 1 lax. Jag är glad för det. Du är glad för det. Ja, men nice. Men... Fan, jag är inte så jävla bra klockokläder. Ja, det är så. Nej, inte jag heller alltså, egentligen. Men... In i Sturegallerian. In i Sturegallerian. Precis en affär här inne. Ja, det finns en. Jag har koll. Okej, han har koll. Vi går in där. Let's go då. Let's go. Du tänker en skjorta liksom? Nej, en typ en sån här. Okej. En sån här, ja. Ursäkta, vad kostar den här? 899 för det. Perfa. Perfekt. Ja, det är inte varje gång man går över övergångsstället. Nej, så verkligen. Kommer jag där, han vann den här med. Jaha, ja, ja. Lyxigt. Alltså han snurrar på det här hjulet. Och så hamnar den på 1000 spänn, så vi kan välja vilken butik han vill och handla för. Sådär då. Tusen tack. Ja, men gud. Ha det så bra. Ha det bra. Vilken lyx. Ja, vilken lyx. En onsdag som denna liksom. Ja, men tusen tack. Jävligt kul. Tja då. Ha det bra. Tjena. Nej, men då är vi första där. Första snarare var 1000 spänn. Det tyckte jag, det kändes ganska skönt. För det är så här. Fattig fall hade du börjat på 10 lax. Det gjorde ganska ont i själen. Förstår jag menar. Det här är din lyckodag alltså. Du spinnar wheelet. Ja. Det är det landar på. Vi säger, oh shit, 2000 spänn. Ja. Då väljer du vilken butik som helst där. Välj någonting för 1000 kronor. Och så priser jag för det. Okej, ja. Han är på den direkt. Nej, men jag säger det. Det här är en bra deal som man inte vill missa. Spin that wheel. Gör din grej. Klockan är 10 kakor nu. In på Gucci och spräng. Ja,
Ja, just det. Nu hamnar den på ingenting. Ja. Och då går med ska jag. Du får respinna. Okej, okay, ja. Ja, då. Ja. Yes. Yes. Ja, det är nästan till. Respin! Det är sista respinnen. Får jag glömma säga reglerna? Nej, nej. Ja, men det är tre kakor. Yeah. Det är tre kakor. Ja, men vilken butik känner du att vi rullar till? Axel Arigato. Axel Arigato? Ja. Okej, okay. Är det på dojor eller någonting? En tröja. Tröja? Ja. Okej, okay, nice. Vi rullar dit. Häng med. Vad ligger pris på en sån här? 1,5. 1,5? Ja, men två sådana liksom. Eller ja, jag ska inte säga någonting. Tänk. Månkläder är så jävla billiga. Är vi nöjda med det? Ja, skit. Ja. Då så håller jag på den här innan, men sen så tyckte jag var för dyrt så det blir allt. Ja, men då så. Då blir jag som två hoodies. Ja, kul att du var med. Ja, men inga problem. Kör bort med det. Ja, nice. Tack så mycket. Ha det bra. Tjena. Men vi är uppe i 3000 kronor nu. Fyra. Ja. Och just det vi. Shit, det här går snabbt alltså. Och jävlar, det här går jättesnabbt. Jag ser bara så här, den som landar här. Den som landar på... Det är egentligen ett prank. De kommer ju få handla på Gucci eller LV. De har inget val, men... Nej, jag känner det också. Men jag kommer ju sno deras påse. Det är en lyckodag. Stensaxpåse. Det är bara en som kan vara med här. Jag tar den. Du, okej, vänta. Du vill ta den. Jag tar den. Okej, du vill ta den. Jag tar den. Får han ta den då? Jag vågar inte. Du har en NK-bag där. Du försöker. Yes. Du vann, okej. Okay. Tjena koningen, tjena. Vad heter du? Alexander, tjena. Du kommer att snurra på ett hjul här. Ja. Om det är den landar på, vi säger 1000 spänn. 5000 spänn. Ja. Sätt den landar på 5000 spänn. Ja. Du får välja vilken klädbutik du vill. Välj något för 5000 kronor och jag betalar för det. Han är en på 10. Han var inte på det. Men grej, du står ju där med NK-påsen. Du har precis splurchat liksom. Du har två respins om du skulle hamna på ingenting. Hamnar den på 10 lax, då känner jag att det är en Gucci eller LV rush liksom. Så kör, snurra. Gör den grejen. Ja, det var synd. Det är ingenting, då snurrar vi om. Det är ingenting. Nej! Oj, jag tror att du måste ta lite. Det här är tricket med 10 kakor. Nice. 2 lax. Jävlar, nu 2000 spänn. Vilken butik känner du? Jag vet inte, vad tycker du? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Vad tycker ni? Alltså, ingen aning. 2 lax på ett pressbyrå. Nej men alltså du får välja en butik. Mm. Sen där inne får du handla vad du vill liksom. Vadå, 2000 spänn på Gucci? Ja, det finns en plånbok på 2 lax. Jag har väl en plånbok. Nej, vi kan gå till Pony Friends på NK va? Vad är det för något? Dessa i hörn. Okej, nice. Ja, men vi går in där. 2 lax. Kör vi. Mot NK. Hur känner vi lite för det här? Gung gung gingang, gung gung gingang. Ja, jag känner exakt samma sak. De har Joyce's längre tror jag också. Ja. Är den 2K? Ja. Den är ju perfekt. Ska man pröva den? Det är roliga armarna. Ja, roliga armarna. Är det dåligt eller? Även. Det är sjukaste provrummet jag har sett. Y3. Är det, vad är det för märke? Ja, grabbar, nu får vi hjälpa han. Ja, det var ingen bra grej. Varför såg det ut som Weber-loggen när jag bara kollade lite snabbt? Var det inte det? Var det typ likt? Är inte den här fräsch? Är den här eller? Jag har en sån här. Du har exakt en sån här. Är det ett kop på dem eller? Ja. Men jag vet inte vad de låg på. De kan ligga på typ så här. De var på rea. Vad står det då? Alltså här står det, men de är på rea. Vad står det där? 3 och? 3,5. Den här. Den är bra eller? Det är bra. Då så. Vi köper den. Då har vi ett par dojer och en tisha. Yes. 2 lax. Tum upp. Tack så mycket. Tackar. Ha det bra. Tack så mycket. Nice. Är vi nöjda med köpet eller? Kung kung kinkang, kung kung kinkang. Ja, jag tar det som ett kanske. Fan tråkigt. Tråkigt att höra. Nu har vi gått fram till några personer här och jag tänker så här, det landar på väldigt små summor. Vad är det, 1000 spänn? 3000 och 2000. Ja, det är ganska små summor. Jag vill att den ska landa på 10 lax. Jag vill att den ska landa på 5000 också. Alltså det är så här. Jag tänker så här. Vi skriver in på 17 skriver vi in 10000. 10. Ja, det får stå lite så här. Så. Här. Kronor. Ja. Där, kronor. Så. 12 på 5000. Vad fan gör du? Jävla barn alltså. 5000 här också. Okej, du lägger en krona här.
Ja, här är en krona. En krona där. Och sen måste vi ha typ så att de får swisha oss om de hamnar på 15. Nej, men det är ganska rimligt nu. Nu har vi en till på 10 000. Vet du vad, vi sätter ännu en till på 10 000. 10, 1, 2, 3. Vi skriver in 50 öre också på typ 5. Ja, 0,50 kronor. Öre, det ska inte stå kronor. Jo, men det är det, 0,50 kronor. Du skriver inte 0,50 öre, för då är det ett halvt öre. Ja. Men det är ju ett... Nej, nu är det en halv krona. Har du gått i skolan, Kasper? Har du gått i skolan? Och vi tänkte om du ville vara med och snurra hjulet här liksom. Men det är okej. Det är okej. Ja, du går miste om en riktigt fet grej här, men ja, okej. Folk vill inte. Folk har redan cash här. Vi är på helt fel ställe. Varför gör vi det här på Stureplan? Hello King Kong, you on the boy? You wanna spin the wheel? Oh my god. Mitt på Stureplan. Centrala Stockholm. Ingen vill snurra hjulet. Ingen vill... Får den att landa på 10 000 kronor och gå in på Gucci och bara smälla typ 5 bälten. Vill du snurra på hjulet? Folk vill inte. Du där. Du där. Ja, du är över gatan där. Vill du snurra på hjulet och vinna 10 000 kronor? Ja, du vill va? Ja, ja, ja. Jag förstår det, Kåne. Kom hit. Kom hit. Ska pilla lite på det. Det här var skitläskigt. Skulle du vilja ha med och snurra på hjulet här? Är det så? Ni går miste om en jäkligt rolig grej. Ja, men det är lugnt. Okej, okay. All right. Alltså, jag säger det, kommer ångre. Tänk till slags 10K liksom. Woo! Om den landar på 5000 kronor, då får man välja en valfri. Nej, det blev ingenting. Aj, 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 aj. Nej, nej, nej. Tråkigt, tråkigt, tråkigt. Vad var de filmade för? Det var inte TV4. Det var inte TV4. De stack inte ens svenska. Nej, Cornelia! Cornelia, var med! Kolla, tänk så kan du på 10K. Får jag pengarna? Ja, nej, nej, nej. Du får välja en butik. Får jag kläderna? Ja! Men jag snurrar då. Ja, då får du vara med här. Ja, jag är med. Hamnar den på 10K? Jag snurrar skit. Du är med? Jag är med. Okay. Är det JLC-copygan lite? Nej, det är en bättre version av JLC. Ja, och det här tar vi med. Hej Cornelia, jag känner absolut inte dig. Nej, vi känner inte. Nej, nej, men det kan vi ju inte säga så här. Det är bara snurra och vinn. Jag vinner. Fan vad jag tog i också. Ja, men det är bra. Det var någon innan som var lite feg. Du vann tyvärr ingenting, så vi går här. Nej, men du får spinna om. Man får två respins. Vad fick han då? Två tror jag. Men nu nej, men Cornelia! Du måste köra hård. En hård spin. Men okej. Ta det lugnt. Men vad händer om... Ja, okej, jobbigt. Kör bara nu. En hård. Okay. Ja. Det där var bra. Det var riktigt så här kex, choklad, Gröna Lund spin. Nej, men Cornelia! Nej, jag går alltså. Jag går. Skulle ni vilja vara med och spinna det här wheelet? Inte. Nej, det vill jag. Okej, jag säger så här. Ni går miste om en jäkligt nice grej. Men okej, om ni inte vill, då vill ni inte. Ha det bra, hejdå. Är det CrossFit eller vad... Alltså, det här måste ju vara CrossFit. Jag börjar bli trött på det här. Hur kan man säga nej till det här? De som kollar på den här videon kommer säga, hur kan folk säga nej till det här? Det kommer finnas en sån kommentar i kommentarsfältet i alla fall. Folk leker lite viktiga här. Typ, jag har pengar, jag har råd, jag behöver inte... Ha någon som köper någonting åt mig. Nej, men här kommer jag och är schysst och ställer upp. Hej, vill ni vara med oss? Jo. Nej. Ja, jag vill jättegärna. Ja, tack. Får jag ta en selfie med dig? Ja, det kan vi också göra. Din kompis kommer hissa de värsta grejerna. Ja. Du kommer snurra på ett hjul här. Det kan handla på typ 10 000 kronor eller 5 000 kronor. Du väljer vilken klädbutik du vill här i stan. Välj grejer för 5 000 eller 10 000 och jag köper det. Ja, exakt. Ja. Nej, men det är det jag menar. Hon går miste om värsta grejen här. Ja, det gör hon verkligen. Ja. Men då säger jag bara snabbt. Ska jag säga stopp eller vad? Nej, du snarare bara. Du får 3 stycken spins. Så det är bara att köra helt enkelt. Ja, där eller där. Du bestämmer själv. Bra snurr. Det blev ingenting. Då snurrar vi om. Vi snurrar om. Kom igen då. Jag vill att det ska bli 10 lax. 10. Oj, lite hype i chatten för det. Okej, ja. Nu tänker jag så här. 10 000 kronor, man kan ha mycket kläder för det. Välj vilken butik du vill här i stan. Ska vi ta Sara då? Ska vi göra det? Alltså, det blir hur många påsar som helst, det blir skitkul. Ja. Vi går till Sara. Nice, ja, men vi rullar lite till Sara. Eller tog vi upp i den tid nu? Hade ni något annat bokat? Nej, liksom? Vi skulle bara gå runt i Sara. Ja, men vad trevligt. Då går vi in på Sara. Yes. Det är där vi kör liksom. 10 000 kronor på Sara, alltså det kommer bli helt sjukt. Jag är redo för det. Det är många påsar. Hur många påsar tror vi det blir? Jag tror typ 10. Ja, det är
Det blir nog 10. Jag hoppas minst 10. Två siffror i alla fall. Vill du in? Varför har jag en känsla av att det här kommer ta så jäkla lång tid? Okej, men jag kan hjälpa till att hålla och grejer om det så. Jag håller allt. Tack så mycket. Jag har en känsla av att det kommer bli för mycket påsar. Och det är inte bra för miljön. Men glöm inte, panta mer då. Little dads and I pull up with a kegge. Drinking not go in the front seat while I'm driving. Kan man bara signa typ Universal Music? V2 pull up flexing going higher. Yes. Ja men nu börjar vi närma oss någonting. Nu är det inte där en skjorta liksom på Gucci. Jag är jättenöjd. Det är helt sjukt. Absolut inte. Absolut inte. Det har de mitt ord på. Nej. Det här, this is real. Jag hjälper dig. Så helt enkelt. Jag kan prova kanske. Det är nu vi bara lubbar härifrån. Det blev ingenting. 10 000. 189. Okej. Okay. Alltså det är bara helt vitt på skärmen. Vad fan händer? Tydligen så är den här apparaten som man betalar med Pi. Vi har sått den nu i en kvart 20. Det är GG. Första påsen. Okej. Det tog bara typ 40 minuter att köpa det här. Vänta, klart. 2 timmar. Ja, okej, inne i butiken. Vi var inne fett länge. Här har vi kvittot. En lång kvitto. Det är på 10 349. Det blev lite dyrare. De tog ner om det. Terminalen där var paj och grej. Men det här fick du för 10 000. Är du nöjd eller? Jag är jättenöjd. Ja, men perfekt. Inga problem. Kul. Ja, men nice. Då ska vi ta en till. Det där kändes faktiskt bra. Hon var fett glad. Jag var lite synd om henne. Vad hade hon gjort typ? Bryta armen? Stukat? Ja, hon opererade igår. Hon opererade armen igår. Du vet, så här, men hon blev fett glad. Verkligen skitglad. Och det är kul att gå fram till någon som uppskattar det istället för att gå fram till folk när jag vissa går fram till. De bara nej, stick härifrån du. Så jag bara okej, sorry. Vi har varit här i flera timmar nu och snurrar på hjulet. Så jag tänker att man ska hitta en sista rackare som bara snurrar hjulet. Så får vi se vad den personen gör. Butiken stänger om 45 minuter så vi får kolla vad som... Vi har lite bråttom, vi får kolla vad som är öppet. Fan, det är kul. Vem står jag med? Jakob, tjena Jakob. Jag tycker du bara ska snurra hjulet och sen där det landar. Det känns riggat alltså. Det känns riggat. Ja, jag, det är jag som har skapat det här hjulet faktiskt. Så jag kan ju se till så att den hamnar på 5K! Nej! 500 spänn! 500 spänn var det! 500 spänn! Okej, all right. Jag tror det var 5 lax. 450, så det är ju perfekt. Det är perfekt. Det är som taget. Kör den! Perfekt! Grymt! Fan vad härligt! Ja, den har. Perfekt! Tusen tack! Tack! Det gick bra, snabbt och smidigt. 500 spänn. Jag har varit inte rånad den här gången. Vilket känns lite skönt. Vad är namnet? Jesper. Jesper och Alvin. Alvin, tjena boys. Det är en lyckodag idag. Kul att ha det här. Det här är då ett spin the wheel. Ja. Man snurrar på hjulet. Tjena. Man snurrar på hjulet och det landar på och bara wow shit, 5000 spänn. Ja. Ni får välja, jag tänker att ni kör det tillsammans. Då väljer ni vilken butik ni vill. Ja. Bara en butik och så får ni handla för 5000 kronor och jag betalar det. Okej. Yes, gärna. Let's go. Vart är en krona? Nej, men där kan vi inte köra. Snurra igen. En riktigt hård. Ja, nu vart den lös igen. Det här kommer inte vara bra. Det är en krona igen. Där ja, nu flyger vi, let's go. Kom igen då. Det är 4 lax! Det är 4 lax boys, ska vi köpa det? Ja, vi köper det fan. Vi kan gå runt lite och kolla vad som är öppet, med 4000 kronor. Ja, helvete. Ska vi råta till footlocker? Vi råta till footlocker och köpa lite dojer till grabbarna. Det blir skitbra. Grabbarna subscribar på kanalen, det uppskattas, det måste jag bara säga. Det känns bra, tusen tack. Det känns lite så här bättre. Fan känsla. Subscriber ni inte på kanalen, tycker jag fan ni ska ta och göra det nu. En förgylld vardag. Ja men kolla, vilka fina ord jag får här. Live liksom. Glöm inte att tumma upp några vin också, lämna en like. Kan ju få 50 likes. Så kommer jag käka ett äpple nästa vid. Nej. Är du nöjd då?
Ja, vi är skitnöjda. Vi är skitnöjda. Fan vad kul. Vi landade på 3653 kronor. Är det bra? Ja, det är skitbra. Ni är helt nöjda. Ja, absolut. Skitkul. Kul att ni vill vara med. Och fan vad nice. Ni är farfett bra. Ja, fan vad nice. Ha det bra. Samma. All right, jag känner att vi avrundar där för idag. Det har varit en jäkligt lång dag. Fett kul dag. Fett nice. Stort tack till Savory Store som är sponsorna av videon. Utan dem hade det inte varit möjligt. Glöm inte att använda koden V2 för 20% off på hela deras butik. Och det är även fri frakt. Jag hittar en länk i beskrivningen. Jag hittar en länk. Ni hittar en länk i beskrivningen. Högst upp. Glöm inte att checka in det. Glöm inte att tumma upp den här videon. Lämna en like. Det är samma sak för svenska gängsen. Kör med det. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Och ni vet att jag ska göra om det en annan gång. Då är det bara skriva i kommentaren också. Något ännu sjukare, ännu dyrare grejer, ännu värre helt enkelt. Ni får skriva vad det kan vara i så fall. Skriv i kommentarerna så löser vi det. Annars, tack och hej. Leverpastej.